Ja, att framtidsmänniskorna inte kommer ha så mycket användning för sina kroppar, det står väl ganska klart vid det här laget tycker jag. Frågan är bara, om vi inte tränar kroppen, vad kommer vi träna då istället? Hjärnan! Mm. Hur mycket energi gör hjärnan av med egentligen? Och kan man tänka på några speciella saker för att den ska göra av med ännu mer energi? Intressant. Ja. Mycket intressant, Marka. Ja. Jag ställer frågan rakt in i kameran. Ja, jag såg det. Det lyssnarna vill ju, och tittarna vill ju se det. Ja. Ja, här har vi den. Geniknölen. Den grå massan. Eller vad kallar du den för, Martin? Jag kallar den för hjärnan. Är det sant nu då att vi bara använder 10% av våra hjärna som man har hört så många gånger? Det gäller för dem som har påstått att det är så. Men finns det något sätt man kan mäta hur mycket hjärnan jobbar? Eller kan vi få reda på Mackan om det händer någonting här inne just nu överhuvudtaget? Jag kan se på honom, jag ser att det händer någonting. Ja. Jag har förmåga att få kontakt med honom, han nickar på precis, huvudet. Precis, alltså de livsuppehållande funktionerna fungerar, det vet det vet jag. Och vi vet också att den grundläggande förståelsen att det förekommer ett samtal oss emellan, de är också igång. Va? Men däremot så att säga, vad han gör av informationen som kommer in, det kan jag inte få reda på. Nej. Utan då måste jag prata med Mackan. Ja, det vill du inte. Har du ingen apparat eller något som kan mäta istället hur hjärnan jobbar? Man kan köra ett EEG, då sätter man på elektroder på huvudet så kan man se på hjärnans elektriska aktivitet. Så vi kan väl gå och göra det. Ja, hjärnan! Ja, det är oerhört vacker liten... En liten hjälm. Lite giro detalj över den här, va? Är det för att han inte ska slå sönder huvudet när elen slås på? Ja, just det. Så här, och när det kommer grå rök, då vet vi att jag har tillräcklig styrka på. Nu ska vi mäta Mackans skalle här. Är det för att se om det överhuvudtaget är någon idé att göra det här experimentet? Eller varför mäter du det? Alltså det som är uppmätt nu, det är liksom att kartan och terrängen måste överensstämma. Så man var tvungen att justera mössan så den passar din skalle. Din stråtrövarpanna som du har. Det är bra att han är väldigt tunnhårig på det sättet, eller hur? Då är det lättare att få in strömmen i huvudet på honom. Precis. Ja, här står jag med Mackan Edlund i en spatshjälm från tidigt 60-tal. Han ska ut och spela hockey-VM med Honken och Klimpen hänger emot alldeles strax. På den tiden hade de ingen hjälm. Nej. Ja, därför de blev lite berömda. Mackan var ju fegast i hela gamet också. Men vi jobbar med eluttaget i väggen. Det är vanligt 220 som ska in. Och sen... Mackan, du kan väl tänka på en kvinna att släppa med här från krogen eller någonting i den stilen. Oj! Nu ska du hålla truten, ligga stilla, slappna av och stänga ögonen. Och det du ser nu här är att här är de bakre delarna av hjärnan. De har ganska mycket av den här aktiviteten, så är det lite långsam, lite större vågor. Ja. Så jag ber dig, ligga alldeles stilla men öppna ögonen nu. Då försvinner den och så blundar du. Och så kommer den tillbaka, ser du det? Varför det? Alltså när man öppnar ögonen då får du in en massa information. Då är den här viloaktiviteten som man har där bak, den försvinner då. För nu blir man upptagen med vad som händer i omvärlden. Men nu ska vi snart börja tänka på lite trixiga grejer. Mackan, du kan räkna baklänges från 162 722. I steg om 7. Jävlar. Nu ballar hjärnan nu. Har jag förstört hans hjärna nu förut? Nej, men man kan se att han hade en sån här kortvarig, men sen gav han upp. Så nu är han tillbaka på sin viloaktivitet. Ja. Mackan, du kan väl tänka på något minne kanske? Någon kvinna har släppt med hem från krogen eller någonting i den sidan. Studietiden. Sexuella experiment. Som företogs. Oj! Vilken grej! Ja, det du säger här är att han försöker skärpa sig. Så vi ser mest muskelaktivitet. Va? Ja, han försöker hindra sig själv från att fnissa ihjäl sig. Ja, det är så, ja. Genom att skicka på honom ett rytmiskt ljus. Ja. Så kan man alltså se hur hjärnans elektriska aktivitet reagerar. Men kommer han tänka mer som Gudrun Schyman nu när han får det? Nej, men man kan se om det finns något ställe i hjärnan som reagerar lite avigt på det där. Och det har han faktiskt inte när man tittar efter. Med det här testet kan vi alltså få fram att han skulle kunna vara helt normal om man bara använder hela sin hjärna. Det är korrekt. Men det jag undrar är, kan man tänka sig smal? Nej, alltså hjärnan använder ju energi hela tiden för att den ska kunna tänka efter före. Det betyder att det går åt energi hela tiden och det är ungefär 20 watt. 20 watt? Går och åt hela tiden. Okay. Och tänker man ordentligt kan man komma upp till 22, men det är liksom inte någonting man bantar med. Man bantar mycket mer genom att röra sig. Om man kopplar lite sladdar till hjärnan, skulle man kunna ta den energin, de här vatten, och suga och driva en lampa till exempel eller någonting? Istället. Ja, alltså de 20 watten, de bildar i princip mest värme. Och den värmen transporteras bort med blodet för att upprätthålla kroppsvärme. Men om man sitter där riktigt, riktigt varmt? Nej, alltså då går hjärnans
aktivitet ner där för att skydda hjärnan. Så det är därför man fattar så sjukt dåliga beslut på bastuklubben? Det kan man ge ett skäl av. Ja, just det. Ja. Ja, är du färdig där? Skönt, det var ju väldigt intressant alltihopa. Vi kan alltså konstatera nu att det räcker inte att sitta framför datorn och spela World of Warcraft och hoppas på att bli smal. Korrekt. Okej. Kan ni tänka på alla ni som ska på Dreamhack nästa gång att det hjälper inte hur mycket ni än tänker på att frita gisslan i CS eller vad man grubblar på. Man kommer bli en tjockis i alla fall. Tack så hemskt mycket, det var väldigt intressant. Tack så bra. Tack. Får jag behålla massan? Nej, den får du inte. Den använder vi flera gånger, det lovar jag. Får lämna den här receptionen. Säg förlåt när man kan. Förlåt.